Men nu ska Reinald Arnberg bjuda på en timme svenska nöjen. I studion bandet som sålt mer än 5 miljoner plattor, Spotniks. Fanklubben här som består av 500 personer, vi fick inte alla in i studion. Så nu ska vi tillsammans er uppleva Spotnik och Last Date. Tack för ikväll.